är bra att äta grönsaker varje dag för hälsa och kroppen. Man behöver dricka vatten och inte dricka Coca-Cola. För att må bra måste man spela sport varje dag. Det är inte bra att man äter många godis. Vi tycker att äta honung det är bra för hälsa. Vi vet alla att vi måste ta hand om våra kroppar för att vara friska. Som inkluderar stopp som äter dålig mat, som har en massa socker och fetter. Vissa av dessa livsmedel är läsk som Coca-Cola och alkohol. Också att vi borde ta hand om våra kroppar genom motion och ha tillagligt timmalsömn. Och slutligen glöm att berätta för din vänner och familj och det här meddelandet inte. Vi tycker att det är bra att springa. Vi tycker att det är bra att träna. Hej, jag tycker att träning varje dag är bra för hälsan. Man behöver dricka 2 vattenkopp när vaknar på morgonen. Det är inte bra att röka vår hälsa. Det är bra att äta frukt och kött för hälsan. Tack! Jag tycker att äta socker mycket inte bra. Jag tycker att träna är viktigt för hälsan. Man behöver springa, simma, spela fotboll, handboll etc. Eftersom träning är viktig för hälsan. Man måste inte dricka alla saker som inkluderar mycket socker. Vi tycker att träna är för hälsa. Man behöver aktivitet varje dag. Det viktigaste för hälsa är att träna. Man behöver springa, träna. Det är inte bra att använda socker. Socker är inte bra för kroppen. Socker orsakar sjukdomar. Dricker Coca-Cola är inte bra. Det är bra att springa och träna. Rökning är skadligt för hälsan. Du måste äta 3 gånger varje dag. För att må bra måste man äta grönsaker och frukt. Jag tror att person behöver lite socker varje dag. Jag tror när börjar helgen måste hela familjen lägga lite den socker hemma för att inte barnen ska äta mycket socker. Diabetes orsakar hjärtsjukdomar. Det är bra att äta frukost varje dag. Det är inte bra att dricka läsk och ljus mycket. Man behöver träna, till exempel springer, tennis, fotboll och simning varje dag. Vi måste äta 3 mil